Hej alla! Jag är Martin Kolk, docent i demografi vid Institutet för framtidsstudier och Stockholms universitet. Jag ska prata om hur släktbakgrund påverkar livschanser i dagens Sverige. Och det här är forskning som jag har gjort tillsammans med Martin Hellsten, också vid Stockholms universitet. Så frågeställningen som jag ska undersöka är lite hårdraget. Till exempel, påverkar om din pappas, mammas, pappas, pappa var sågverksarbetare eller arbetare för dina livschanser i dagens Sverige? Och för att undersöka någonting som det här så måste vi titta på väldigt många generationer samtidigt. Och vi gör det med kvantitativa datamaterial. Och en del av de här kvantitativa datamaterialen som vi har använt i de här studierna kommer från Skellefteå- och Umeå-regionen i norra Sverige. Och där förde de prästerna i församlingarna noggranna församlingsregister där de skrev ner alla som gifte sig, alla som föddes, deras yrken. Och de här registren har då blivit digitaliserade av demografiska databasen vid Umeå universitet. Och med hjälp av de här digitaliserade registren då, så kan man återskapa släkthistorier, man kan koppla generationer med varandra. Och det här kan man göra redan från 1700-talet. Och då från varje generation, 1700-talet och framåt, så kan vi följa barn och deras föräldrar och ja, barnens barn och barnens barn. Och när vi går in på 1900-talet så sköts det här mer centraliserat. Och vid 1960 så har vi data från Statistiska centralbyrån som då har data för hela Sverige. Och då genom att kombinera de här två datakällorna, så församlingsregister från Skellefteå-regionen och Umeå och moderna register, så kan vi då skapa de här registren som gör att vi kan följa människor över väldigt många generationer. Så vår data kommer från, den historiska delen av vårt data kommer från Skellefteå-regionen i Västerbotten. Och i lite mindre utsträckning från Umeå-regionen också i Västerbotten. Men som jag sa, från 1960 så observerar vi personer i hela Sverige. Och Skellefteå-regionen under den här perioden kännetecknades först av jordbruk. Det var en ovanligt hög andel självägande bönder. Till skillnad från övriga delar av Sverige där det ofta var en landägare som jordbrukarna arbetade för. Men under sent 1800-tal så växte det fram en sågverksindustri. Och senare, framförallt i Bolidenfälten, så växer det också fram en stor gruvindustri. Och kring 1960 eller så är faktiskt den här regionen ganska representativ för den ekonomiska strukturen i hela Sverige. Och det som är unikt då är att vi har de här församlingsregistren som är digitaliserade för hela befolkningen. Så det är inte som när folk gör släktforskning då de har man hittar lite om den släktingen och lite om den släktingen, utan vi har verkligen hela befolkningen som vi kan följa. Och de är hjälp av väldigt många anteckningar där vi vet vilka föräldrar är och vilka barnen är, så kan vi då skapa väldigt stora släktnätverk över 3, 4, 5 och 6 generationer. Och vi kan göra det för alla som bor i den här regionen. Så en del personer flyttar ut och då kommer vi förlora dem, men så länge deras barn och barnbarn finns kvar i regionen kan vi återskapa stora släktnätverk som vi då sen analyserar med kvantitativa metoder. Den forskningsfrågan som vi undersöker handlar om hur livschanser påverkas av din sociala bakgrund. Så det mest traditionella sättet att undersöka den här frågeställningen är att titta om hur dina föräldrars bakgrund påverkar dina egna livschanser. Så, har föräldrar med högre utbildning och mer inkomst, kommer det gå bättre för deras barn? Men det vi gjort i den här studien är att titta på fler generationer längre tillbaka. Så vi tittar på om farfar och farmor, om deras utbildning och deras inkomst kan påverka hur det går för barnet sen. Så i forskning om företag har man ofta pratat om att en generation förärver, en person ärver och en person är fördärver. Så frågeställningen vi tittar på är hur många generationer finns det inflytandet från tidigare generationer kvar? Så om vi går tillbaks 4, 5, 6 generationer.
Det är klart att det har hänt väldigt mycket under de här 100 åren mellan de här tidsperioderna. Men ändå finns det kanske någonting kvar. Är det så att din pappas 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 pappa ändå påverkar dig i någon utsträckning? Och det är den frågeställningen vi ska titta på. Och varför skulle vi förvänta oss att avlägsna släktingar påverkar livschanser hos det som lever idag? Så de flesta personer vet ju inte vem deras pappas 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 pappa är. Och vi kommer också titta på kusiner senare i studien. Så inte bara kusiner utan också andra kusiner och tredje kusiner och fjärde kusiner. Och de flesta vet ju inte vem sin fjärde kusin är av naturliga skäl. Men ändå, som jag kommer visa, så hittar vi att det verkar ändå som de här fjärde kusinerna har mer gemensamt än två personer som inte är släkt med varandra. Och varför är det på det här sättet? Och det kan vi delvis bara spekulera i, men det kanske är så att i vissa kulturer finns det en familjekultur, vissa värderingar går i arv mellan generationer. I en del familjer, framförallt mer så här elitfamiljer, finns det ju släkttitlar som går i arv. Det finns naturligtvis ett arv av land och förmögenhet, så du har en släktgård i din familj som går i arv mellan generationer. Och sen är det också så att gener går i arv mellan generationer. Fjärde kusiner har väldigt lite gemensamma gener, men de har ju ändå lite gemensamma gener. Men det är ju någonting som överförs från generation till generation. Och jag ska presentera två olika studier. Den första studien heter Demographic and Educational Success of Lineages in Northern Sweden. Och i den här studien så man kan tänka sig att vi har ett släktträd som ser ut som en pyramid. Så vi har en anfader eller en anmoder långt tillbaka i tiden. Och så tittar vi på den anfaderns och anmoderns barn och barnbarn och barnbarns barn. Så tänk dig ett släktträd som går neråt som en pyramid. Och då tittar vi på de personerna som vi har högst upp i släktträdet, vår anfader och anmoder. De lever i Skellefteå på 1800-talet. Och så tittar vi på hur det går för deras barnbarns barn i dagens Sverige. Man kan se det som att vi undersöker hur många barn och hur bra utbildning och hur många utbildade barn, eller inte då barn utan barnbarns barnbarn, fick de här personerna som levde mellan 1860 och 1879 i Skellefteåregionen. Folk har många barn och många barnbarn och många barnbarns barn. Så då summerar vi ett mått på hur det här ser ut då, några generationer neråt i tiden. Och som jag sa så utgår vi då från personer som är födda på 1860-talet och 1870-talet i Skellefteåregionen. Och deras barn är födda kring 1900 ungefär, men det finns en stor variation. Deras barnbarn är födda 1920-talet, 1930-talet. Men det finns en väldigt stor variation. Vissa är födda på 1960-talet, andra kring sekelskiftet 1900. Och sen då den sista generationen som vi tittar på i den här studien är då den fjärde generationen, så barnbarnsbarnen. Och för den här generationen mäter vi om de gick på universitetet eller inte. Så det är så vi mäter på hur man kan kalla det socioekonomiskt framgångsrikt eller hur bra det gick för de här barnen då, flera generationer efter den här första generationen vi tittade på. Och jag har en figur här som jag visar. Den visar de här fyra olika generationerna. Så vi utgår från de här som är födda mellan 1860 och 1870. Och så tittar vi på tre olika aspekter kring de här barnbarnsbarnen. Så vi tittar på totalt hur många barnbarnsbarn fick de här personerna som var födda mellan 1860 och 1870. Så vi kan se det som en aspekt på liksom demografisk framgång, eller om man ska kalla det framgång eller inte. Men hur mycket avkomma fick du i långa loppet? Det vi också gör, och ni kan se i den här figuren att det finns två olika figurer, det är Genghis Khan och en kinesisk fiskare, där Genghis Khan ska representera en framgångsrik person och den kinesiska fiskaren en mindre framgångsrik person. Och då tittar vi i vår fjärde generation på två olika utfall, hur vanligt det är med universitetsutbildning i
i den här fjärde generationen. Men vi gör det på två olika sätt. Så det ena sättet så räknar vi det totala antalet barnbarnsbarn du hade med universitetsutbildning. Så det är både ett mått på hur många barnbarnsbarn du hade, men också hur framgångsrika det gick. Men vi mäter också hur stor andel, liksom procentandelen av dina barnbarnsbarn som hade en universitetsutbildning. Och det finns väldigt stor variation i det här. Så om vi tittar på hur många barnbarnsbarn som personer har, så vissa hade faktiskt noll barnbarnsbarn. Andra hade 80 eller 100 eller 70 och de flesta hade mellan 5 och 20 ungefär. Och om vi tar andelen som fick universitetsutbildning så är det ungefär hälften så många. Men det är väldigt stor variation här. Så i vissa släkter så var det ingen av deras barnbarnsbarn som hade en universitetsutbildning och i andra var det nästan alla. Och det var så många fall någonstans där i mitten. Och jag ska bara kort sammanfatta resultaten. Så det vi gjort är att vi undersökt olika egenskaper av de här personerna som är födda mellan 1860 och 1870. Och då när vi tittade på det här med demografiska utfallet, hur många barnbarnsbarn de här personerna fick, så kanske inte så förvånande så visade det sig att om personen hade många barn och om barnen hade många barnbarn så ökar det här väldigt snabbt. Men vi ser också att de som var bönder i den här generationen, de har fler barnbarnsbarn än andra grupper. Och de som hade högst status har aningen färre. Om vi går vidare till vårt andra mått som var det totala antalet som hade högre utbildning i den här generationen, så ser vi fortfarande att ha många barn gör att du också får fler personer med fler barnbarnsbarn med högre utbildning. Här ser vi att det hade inte så stor påverkan på om du var bonde eller hög status, men de som hade arbetaryrken som inte var relaterade till jordbruk hade då färre personer med total antal personer med universitetsutbildning. Och sen i vårt tredje mått där vi tittade på den totala andelen som hade högre utbildning i den här sista generationen, så ser vi att högt barnafödande i alla våra generationer, alla fyra generationer, var korrelerade med en lägre andel som hade en universitetsutbildning. Så det verkar varit så att i släkten med väldigt många barn så har andelen som haft universitetsutbildning varit lite lägre. Och här hittar vi återigen då att de som hade arbetaryrken som inte var relaterade till jordbruk på 1860-talet, 1870-talet, deras barnbarnsbarn har då lägre sannolikhet av universitetsutbildning, medan de som hade väldigt hög status på den här tiden har en högre andel. Och det här är ju intressant för att nästan ingen i dagens Sverige vet ju vem deras pappas pappas pappa är. Men vi kan ändå visa att egenskaper hos den här generationen ändå sätter spår i släktnätverken 150 år senare. Nu ska jag presentera en till studie där vi undersöker ungefär samma frågeställning. Men vi tar ett lite annorlunda perspektiv och vi undersöker också flera generationer. Så i förra studien så visade jag ett släktträd som såg ut så här, där vi hade en anfader och en anmoder. Och så tittar vi på ett stort antal barnbarnsbarn. Tänker du nu för att förstå det här istället ett omvänt släktträd som vi vänder upp och ner på. Så i den här studien kommer vi jämföra syskon och kusiner och andra kusiner och tredje kusiner som ligger i dagens Sverige. Så vi kommer undersöka en stor grupp personer. De vi undersöker är inte personer som levde historiskt. Det är personer som lever i dagens Sverige. Så tänker att vi har ett släktträd som går som en upp- och nervänd pyramid istället. Så i toppen har vi massa personer som lever i dagens Sverige. Och sen går vi längre och längre tillbaka i tiden för att hitta hur de här personerna är släkt med varandra eller inte är släkt med varandra. Så vi hittar till exempel syskon, de har en förälder som är gemensamt längre tillbaka i tiden. Vi har en kusin, de har far- och morföräldrar som är gemensamma längre tillbaka i tiden. Och så gör vi samma sak för en fjärde kusin och en femte kusin, då man måste gå väldigt många fler släktträd tillbaka i tiden. Så det ser ut någonting i den här stilen. Så då, syskon är ju några som delar föräldrar. Kusiner delar far- och morföräldrar. Och så vidare för 2, 3, 4 och 5 generationer. Och det här kan man använda för att studera social mobilitet. Så om vi jämför två personer i befolkningen, om de är syskon och de är ungefär lika framgångsrika,
eller ungefär lika mindre framgångsrika eller bara mer lika varandra än personer i allmänhet. Det skulle vi förvänta oss för de flesta utfallen. Då kan vi sannolikt härleda det till att de hade liknande uppväxtförhållanden. Och det är också någonting man hittar i forskning, att syskon är mycket likare varandra än orelaterade personer. Men vi gör det här också för kusiner och för andra kusiner och tredje kusiner och fjärde kusiner. Och en person har ingen aning om vem sin fjärde kusin är. Det enda du har gemensamt med din fjärde kusin är en anfader eller en anmoder ganska många generationer tillbaka i tiden. Och då genom att undersöka om den här tredje kusinen eller fjärde kusinen är mer lika varandra än två orelaterade personer, så får vi då ett mått på om det här som de här personerna har gemensamt, som är någonting flera generationer tillbaka i tiden, kanske 100 eller 150 eller 200 år tillbaka i tiden, påverkar de här personerna i dagens Sverige. Och vi gör det här genom att knyta ihop 6 olika generationer. Och som jag sa så utgick vi från personer som lever idag, i de flesta fallen i dagens Sverige. Så vi tittar på personer födda mellan 1940 och 1987. Och jag visar en figur här där vi då visar när deras syskon är födda, när deras föräldrar är födda, när deras far- och morföräldrar är födda och så vidare till den här anfaden eller anmoden då, som knyter ihop en person med personer mellan olika generationer. Och då undersöker vi helt enkelt, så de personerna som kopplas ihop via sina föräldrar, hur lika är de, och personer som kopplas ihop med sin pappas, pappas, mammas, mammas pappa, hur lika är de? Och våra resultat ser ut så här. Jag ska inte presentera dem i så jättenoggrann detalj, det är ganska tekniskt. Men det här är vad som kallas då en kusinkorrelation. Och det vi tittat på är återigen om de här personerna som lever i dagens Sverige har universitetsutbildning eller inte. Och om man tittar på den här grafen så det mest uppenbara är att när vi tittar på en syskonkorrelation längst till vänster i bilden, så är den mycket högre. Så syskon har mycket mer gemensamt med varandra än vad kusiner har och vad andra kusiner har och vad tredje kusiner har. Och det är precis vad vi ska förvänta oss. Så för varje ny generation så finns det stor social rörlighet i samhället och du har mindre gemensamt med de här personerna. Då är det till exempel inte växt upp i samma familj och så vidare. Det andra man kan se i den här figuren är att det finns 2 linjer. Så den här svarta linjen man kan se är faktiskt en syskonkorrelation eller den kusinkorrelation som vi faktiskt kan observera. Men det finns också en blå linje. Och det är en hypotetisk värld där dina föräldrar spelar någon roll. Men dina far- och morföräldrar och andra släktingar spelar ingen roll. Så att det är någonting som påverkar dig som du får från dina föräldrar. Men utöver det så påverkar inte andra generationer dig på något annat sätt. Och det vi kan se i det här hypotetiska scenariot är att den linjen är lägre. Vilket tyder på att det finns någonting från de här avlägsna släktingarna som fortsätter att påverka dig generation efter generation efter generation efter generation. Så det handlar inte bara om att vi har en generation som påverkar en generation som påverkar en generation som påverkar en generation. Utan det verkar finnas något i din släktbakgrund som även om dina föräldrar beter sig på ett sådant sätt, så finns det något ytterligare i det här släktnätverket som påverkar dig. Och för de med lite så här bakgrund i regressionsanalys som det här är baserat på, så de här termerna de kan se små ut, men de ska tolkas som ett R-kvadratvärde och är därför alltså inte samma som ett betavärde eller en korrelationskoefficient. Så istället ska du ta så vad ska vi göra av allt det här? Det vi hittat är att personer som är fjärde kusiner och femte kusiner de har mer gemensamt än någon du inte är släkt med. Och varför är det på det här sättet? Det är en väldigt intressant frågeställning. Det är svårt att förstå. Så det kan inte ha att göra med gener, för att om du tittar på hur mycket gemensamt du har med en fjärde kusin i gener, hur mycket genetiskt material du delar, så är det för liten andel för att förklara de här andelarna vi har. Så det verkar vara någonting med familjekulturen som gör att den här fjärde kusinen som du inte ens känner till, den där du har gemensamt med den här fjärde kusinen är en anfader eller en anmoder som du aldrig träffat.
Så någonting med vår släktbakgrund påverkar livschanser på ett sätt som vi inte riktigt kan förstå. Och konsekvensen av det här är att om du inte tittar på individer i samhället, men tittar på olika släktgrupperingar, så är vissa av de här släktgrupperingarna mer framgångsrika än du skulle förvänta dig, och andra är mindre framgångsrika. Och detta går att se över ett stort antal generationer. Och reda ut precis varför det är på det här sättet, det är en intressant frågeställning och någonting jag tycker forskare ska ägna sig mer åt. En intressant frågeställning man ställer sig från det här är att vi har ju inte datamaterial från alla släktingar och allting som har hänt i hela Sverige. Det här var ju baserat på en speciell region i Västerbotten, kring Skellefteå och i mindre grad Umeå. Och är det här representativt för hela Sverige? Det finns anledningar att tro att det är ganska representativt, men kanske inte helt. Så om man jämför personer som bor i den här regionen idag, så har de högre universitetsutbildning än i Sverige i stort. Och vad som kanske är intressantare är att de här personerna med en lång släktbakgrund, där man hittar deras farfars och farmors föräldrar 4 generationer tillbaka, de är ännu mer framgångsrika i universitetsutbildning i stort. Så. Det finns också många som har beskrivit den här regionen som har ovanligt mycket socialt och kulturellt kapital, och social rörlighet i den här regionen verkar vara större. Så i någon mån har vi skattat den här effekten av släktbakgrund i ett sammanhang, i ett område med ovanligt stor social rörlighet sannolikt. Framförallt i ett internationellt perspektiv. Mycket forskning tyder på att det finns mer social rörlighet i Sverige än i andra länder. Och det är nog också sannolikt så att det finns mer social rörlighet i Västerbotten än i andra delar av Sverige. Så de här effekterna på släktskap kanske ser mycket större ut i andra samhällen som USA och Storbritannien. Och så. Och som bara ett slutgiltigt exempel på att den här regionen kanske kännetecknas av mer kulturellt kapital än många andra delar, är då den stora andelen kända författare som har växt upp i just den här regionen. Och det var allting jag hade tänkt att säga idag. Båda de här 2 studierna jag har presenterat, de går båda att ladda ner på internet. Den första studien är publicerad i en vetenskaplig tidskrift. Den andra är vad som kallas en preprint, men i samband med inspelningen kommer det finnas länkar där man kan ladda ner båda de här studierna. Och med det vill jag tacka för mig.